Uppsala Vimmels topp 30, under 30 starka personliga varumärken. Berätta. Ja, vi får se vad det är för någonting. Jag har inte riktigt koll än. Det är någon fin utmärkelse här, så får vi se vad det är. Tydligen så har man fått nominera på hemsidan. Det har blivit 300 stycken nominerade och nu nere i 30. Ja, det är ju kul. Får vi se vilken plats det blir då. Du fortsätter bygga ditt personliga varumärke? Ja, men Uppsala är ju en sån stad. Så det är ju riktigt, de är stora här och då får man en bra skjuts på det. Och vi har ett starkt lag också. Annars nyligen avslutat summer camp? Ja, exakt. Första veckan här, vi var vår styrgrupp där. Mycket nytt som hände, men det var riktigt kul. Jag tror vi satt den ganska bra. Så nästa vecka 33 så då har vi nog allt i hand. Annars så avrundar ni den gemensamma träningen för laget? Ja, exakt. Det är väl tre pass kvar nu och sen går vi på lite halvledighet, om man ska säga, i en månad. Vilket innebär att träna lika mycket fast fria tider, så det är så här halvkul, men det är roligt i slutändan. Hur kommer sommaren se ut för dig? Nej, det kommer bli mycket träning, dessvärre. Eller dessvärre, det är väl det som behövs, men en liten resa till Gotland inplanerad. Så får vi se om det händer någon mer rot däremellan, men det är tanken just nu. På personlig nivå, vilka mål har du på plan kommande säsong? Nej, vi är samma som lag, det är att lyfta sig för förra säsongen. Det var väl ingen super någonstans egentligen. VM som, det var väl en höjdpunkt som var stor. Sen var väl resten mer eller mindre neråt, kan man väl säga, mot tidigare år. Sen vad det berodde på, det är väl alltid svårt att veta. Men vi har mycket att jobba på. Vi har börjat nu redan med spelsystem och förbättra fysvärden. Alltså, förhoppningsvis är vi bättre form till nästa år. Och utanför plan kommer Henrik Stenberg synas mer och mer? Det får vi se. Troligtvis är det planen som gör ens varumärke, så vi kan väl börja där. Då får jag tacka så mycket. Tack så mycket.